vänster här, borta mot de här båtarna. Jag har helt glömt hur man spelar här. Jag har aldrig spelat det. Hur kör man första person? Jag har glömt. R. R. Okay. Nu jävlar. Kom igen. Bam! Ah, fuck. Nej, okej, jag bordar den här. Kör, John, kör åt höger. Kom igen. Det går för långsamt. Mer åt höger. Vi kan inte hoppa så långt. Ja. Om jag klarar att köra emellan här. Försök, vi vill inte fastna. Det är någon annan britt som försöker det också. Oh shit. Ta dem. Aj, jag träffar väggen. Ah, men vad fan. Ägg. Ta en mängd. Det är helt omöjligt att träffa. Okej, okay, när de bordar stranden så kör jag bakom dem och skjuter dem. Åh, oh, du fick en. Jag fick en, wow. Nej. Ja. Nice, vi har tagit över båten. Mm. Yes. Nu tar rundan slut också. Stranden då. Det är typ två stycken britter lev. Åh, oh, nice. Ja, ah, nice. Vi dödade de två britterna exakt samtidigt. Det var de två som var kvar. Lite rätt på Lao Tzu. Han ska just klubba någon med sitt gevär. Nej, han kommer bli skjuten. Åh, han missade. Kom igen! Yes! Åh, han tog honom. Ta honom också. Oh shit. Jag var en krigare. Han äger sönder. Jag slåss mot Lord Ramak, va? Gör han inte det? Han tog honom! Jag gjorde han! Nej, han dödde Lord Ramak! Han är min favorit. Lao Tzu är fan hardcore. Han har varit med i många krig. Jag, ja, nu ser jag. Han höll upp händerna och gav upp och han bara klubbade honom i huvudet. Survivors. Åh, oh, de är vid vårt skepp. Vi är som håller på att trilla av. Fuck! Trist ändå. Åh, oh shit, vad döda vi. Ja, två ni har blivit helt skjutna. Det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt, det är... Nej, oh! Kom igen, kom igen. Nej, det är inte, vi ska borra det här. Oh, fuck you! Oh shit! Oh nej! Nej! Kom igen! Åh, oh, vad fan! Jävlar vad iskallt av honom. Jag vet inte om du såg det, men du gick runt och upp på taket. Jo, jag såg det. Vad gör han? Hon har gett upp. Ha? Hon har gett upp. Mm. När kvinnor kan inte strida. Ah. Screw this. Jag väntar på mig, din jävel. Fuck you!